en sån bit till Maria. Rasmus, vad har du lärt dig då? Jag har lärt mig dyka. Grymt! Vad har vi för blöt djur här då? Här kommer Isak upp, ja. Här kommer Hannes. Hannes, sälen, hajen, abborren. Vem har vi här då? Anton. Anton, hoho, vad gör Anton? Hugger ved. Fixar du ved för kväll? Ja. Grymt. Men nu är det inga mygg. Har vi fortfarande biten av alltså, nu är problemet att man att det kliar sönder överallt. Våra brasa hjälpte rätt så mycket för oss i morse. En grej. Rebecka, börjar ni? Är ni klara? Ja! Ropa hit alla då så... Välkomna till Storläger 2018 med tema Egypten. Nej, vi presenterar varandra. Ja, det här är Magda från Malmö, riktigt svikare. Nej, jag har faktiskt bytt mig till Onosala nu. Mm, så. Det är där hon har en Onosala-tröja. Precis. Och detta jag är, jag ta det med detta är Rebecka. Hon är väldigt dissare, för hon har dissat oss de senaste tingen och låtit oss sova själva. Jag tål inte skånska. Du, är du, ursäkta. Linslusarna. Alltså då ville du vara med. Ja, jag är. Du till och med borstar håret för att nej, vara med på bild. Nej, det var... Vad gör någon till mumie? Jag tycker vi tar det minsta. Ja, men du är mumie än mumie. Men hallå, om du gör det. Vi tar en fin toapapper. Vi börjar med en. Ska vi få något? Kom, kom. Simon, kom då. Thank you.
här så här kommer inte gå. Du, Anton, Anton på axlar, ställ dig på axlarna. Ställ dig på axlarna, ställ dig på axlarna. Ska jag hoppa av? Ja, men vi fångar dig. Ja, men det är inte högt. Nej, vill du hoppa eller ska vi fånga dig? Jag hoppar då. Akta, akta. Åh! Oh! Oh! Vad är det som tog mosa? Det går snett! Bedömer samarbete och hur sammanhängande berättelse. Ja. Jo, vi kan rita att de håller och jagar mammut. Eller pappa då. De jagar pappa. Ja. Ja. De jagar. Vi kan inte vara typ några slavar som bygger upp en pyramid då. Okej. Okay. Ja, det är lätt. Någon som kan måla, någon som kan skriva. Jag kan inte måla eller så. Han här ska måla. Han ska också måla. Ah. Anton, du är hon för biten. Ah. Ni ska bygga barkbåtar då. Man får inte ta barkbåtarna där nere. Man får inte vara där nere vid vattnet och man får inte vara uppe på kullen där. Ni ska bygga en stor barkbåt som är ungefär så stor. Hela laget bygger en båt. Hej, där är du. Ja, här har en perfekt mast. Vi kan försöka... Måste vi ha segel? Ja, man fick ju poäng, pluspoäng här. Var det inte bara master? Ja, det här är hans här ben då. Han styr med benet. Han styr med benet. Sådär, perfekt. Det här är vår båt. I vilken stat tror jag det är, om det är land? Kan stat. Ja, stat då. Är det alltid kör i Konstantinopel? Ja, i vilken stad kör man snabbast? Gaza. Sen har vi, i vilket land är det i nötköttet billigast? Korea. Ja, Korea, ja. Och så har vi... Korea också. Och vad kallar man en trasig... iPhone. Ingen. Apple Pie. När trollmor har lagt elva små troll och bundit fast som i svansen. Då sjunger hon sakta för elva små troll det vackraste ord hos en kämme. Oh, aj, aj, aj. Dansa in i gryningen, sjung som en king igen. Sjung om dina stiga öven, gör ner
Vi är då friluftsade tre. Om vi kallar oss då ändarna eller TVM-ar-ish. Jag tänkte berätta då skämt här då. Ja, ska jag börja? De här skämten är väldigt torra om man säger så. Men vad sa salladsdressingen när man öppnade kylskåpet? Har du någonting? Ja. Sallad? Nej. Please close the door, I'm dressing. Vadå? Ja, ja. Alla blondiner håller för öronen nu om ni är butter. Vad gör man om en blondin kastar en handgranat på en? Drar ut säkringen och kastar den tillbaka. Ja, vad händer med en älg, med en engelsk älg som blir överkörd? Den blir en mos. Vad är bästa sättet att underhålla en blondin i 24 timmar? Ta ett A4-papper och skriv vän på båda sidorna. Ja, det sista skämtet är då TVM. Jag får nog vänta er ikväll. Jag fattar. Vi har snart sålt 200 korvar här på lite stund. Smaskar på en god korv. Mm-hmm. Hur har läget varit? Jättebra. Vad var det bästa? Badet tror jag. Badet? Har du badat i helgen alltså? Är du en av dem som har badat? Ja. Hej. Hur har helgen varit? Den har varit superbra. Vad är det bästa? Havet, eller sjön menar jag. Ja, havet har inte varit bra till. Och skämten igår. Skämten, ja. Från vem? Ja, från oss. Från älvarna. Du satt ju det bästa. Ja. Rasmus, hur har helgen varit? Bra. Har du badat? Mm. Och då var det, vad var det bästa denna helgen? Spökvandringen. Spökvandringen? Nej. Du såg gott? Ja, mycket. Fått någon myggbett? Ja. Bra. Ja, jag har lite till vemgubbar. Vad hade ni det? Det var bra. Bra. Ja, det är bra. Den namnet. Vad var det roligaste då? Alla har fått korv iväg. Tack. Värme. Värme. Ja, vad som har skoj här nu i helgen? Mysa med sina kompisar och sådant. Gött. Skrämma barnen. Skrämma barnen. Vad har du haft idag? Det är bra. Det är bra. Blivit biten. Blivit biten av knall. Dra skämt som du kom på. Dra ett skämt då? Ja, jag kom på ett eget skämt. Vad är det? Vad är manligast i USA? Ingen aning. Manhattan. Wow. Molly, hur har det helgen varit? Jättebra. Kan du? Har du badat? Många gånger. Och jag tårar humorn honom. Hannes, vi var helgen och det. Nej, jag är inte där. Jag är vacker. Det bästa har varit med sjön då. Sjön? Och badat? Ja, mycket. Har du fått några myggbett? Massor. Vad var det roligaste i helgen? Spökgröna. Spökgröna. Gött. Skaffa lite... Ingen sa sånt här. Det är bara vatten här, men... Så, kom. Lite hälla över det här. Det är borta. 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 Det är borta.
inte heller. Ja, det var bra. Was it good? Senap. Såna här kommer det på så länge det finns. Han får även rätt. Mors lilla kråka skulle ut och åka, ingen hade ord som körde. Och en slang kom dit, och en slang kom dit, och en slang kom ner i diket. Jävlar, nu får vi ta fram dansnåden här då.